välkomna till en ny video. Jag är lite hes idag. Så ni hör det där. Och idag kör vi Pixel och Skywars igen. Jag ska bara döda några innan får. Jag har inget vapen, Joel. Fuck vad snällt. Och han naggade ut dem. Kom igen Joel, det kommer någon. Kommer det? Tror det. Kom bara. Jag letar efter järn åt dig. Du vill inte ha något vapen. Jo, det har jag ett. Har du ett? Nej, du har det. Ja, jag tänkte fixa ett järnsvärd. Okej, gör det då. Ja, jag letar efter järn så du kan komma över. Är det något på mina? Är det någon på mina fisken? Jag går upp. De bygger. Jag kommer. Nu kommer jag. Jag klickar för många gånger. Klicka på samma knapp för fiska hela tiden. Jag klickar för många, förlåt. Jag tar bara några kills. Jag kommer. Åh jävlar. Jag tog båda. Okej, jag rushar. Är det någon här? Ah! Okej, jag är hes som vanligt, ja. Yeah. Jag är inte hes som vanligt. Kan någon skicka en halstablett i min brevlåda? Jag vill ha! Du menar det? Nej, jag menar det inte. Jag är inte så mot mig. Jag är inte värd. Jag är värd. Nej, du är värd guld. När du är värd en äckelpotta. Du är värd lilla bror. Vill du ha en bättre järnhjälm? Nej, okej. Jag tror att de är lika bra. Vill du ha vad har du för vapen? Ska jag få ett järnsvärd? Pimbi. Vem hoppar in i mitten? Oh! Shit! Den här rövslickar. Mitt svärd heter rövslickar. Har du också samma svärd som mig? Nej, jag har ett guld. Vänta lite. Jag bygger mig. Tänk så behöver du hjälp. Så kan du gå för snabbt. Parkar mig. Parkar. Aj. Det är någon utanför. Hjälp! Ah, det laggar. Aj, jag hoppar ner för att du sa hjälp. Hjälp! Oops! Hjälp! Ah. Jag fick ner en Hjälp! Nej, jag dör. Bara. Nej, det laggar. Det laggar sönder. Oh my gosh. Gud, alla är rädda för mig. Hjälp mig. Du tog Men du får kolla. Kasta ut en diamond igen. Dummen.
Vad bra rustning du har. Hallå? Jag håller Okej, ta inte mina ta inte sakerna då. Jag försöker faktiskt få kill. Okej! Nej, jag skulle precis ta dem. Annars skulle de spåna. Det är spawn. Bättre svärd. Det kommer en. Jag går ner. Min rövslickare är bättre än den. Ah! Jag kommer. Aj! Kom där! Jag är här uppe. Hjälp mig! Jag håller faktiskt på att döda den. Jag fick en. Det är en utanför som dödar mig. Ta mina saker istället. Va? Han dog. Nej, jag vill döda han som dödade dig. Jag ska hämnas. Jag kommer jaga han, Andreas. Jag är bara ett huvud som... Man ser inte huvudet. Jag fick han. Jag ser bara en pil på mig. Eller jag ser bara ett pil. Jag ser bara en pil på mig, Joel. Han tog upp mina saker. Va? Ja, jag hittar lite bättre saker. Åh nej, han tog upp alla mina saker. Vad är han? Han är där uppe. Jag gick upp på fyra. Han tog inte på min bästa armor. Chesta spring blir fyller, Joel. Jag håller på att bygga upp den här. Jag har 3 kills i alla fall. Det får jag vara glad för. Jag fick lika bra boots som jag försökte få. Så. Vad händer? Jag fick han. Det är en snubbe kvar. Vad är han? Där, jag ser han. Han hoppar in, vad osmart han är. Han dog. Jag fick han också. Yay! Nej, jag såg det också det sista. Så jag har 18 000, Andreas, får jag köpa ett kit först? Ja! Jag får köpa min kit. Ja, vänta, jag är noob nu. Så, nu köpte jag ett kit. Andreas, kan man köpa ranked? Vad köper man? Man kan inte köpa där. Men det kostar, du måste ha 15. Så. Där, på den kan man köpa. Bara. Till en sak. Kan vi köra ranked? Hej. Okej. Här, Ranked. Håll inne. Nej, här borta. Nej, men det går inte att göra party. Kolla. Party. Okej, då kör vi team. Kan vi inte köra solo? Okej. Vänta, episk match. Solo same mode. Fast vi dör inte förrän till slutet och ser varandra. Vi dödar varandra i slutet. Vi teamar annars. Okej, det är lite konstigt för att vi inte pratar så mycket. Han har en full diamond! Redan? Ja! Det kommer en till dig. Vad är han? Men jag är nere. Andreas, han är där. Eller nej, det var någon annan. Andreas. Han har bow emot. Han kollar inte mot dig nu. Han har 0 liv. Han har 1 hjärta.
Han bara 1. Han dog. Skjut mig inte din gubbe. Och han andra låg. Han kommer. Han är på hans ö. Han skjuter mot dig. Ser han en Bowie mot mig inte skjuter. Nej, det där är en annan kille. Ska vi lägga upp den här Kolla. videon? Snart. Oh my gosh. Han är där. Kolla på min. Han hoppar ner. Han huggde. Han hoppar där. Hallå, han är jättelåg. Du kan hugga upp. Han har bara 7. Nej. What? What the? Okej, det var den videon. Så tack. Prenumerera och likea. Och jag skriver Joels kanal i beskrivningen.